Hej alla bujåälskare, det här var Anneli på Bullet Journal på svenska. Äntligen är jag tillbaka. Ni har säkert saknat mig. Jag har i alla fall läst så i era kommentarer. Tusen tack. Något som har efterfrågats är såklart unboxingen på våran senaste Doodle-I-Do-box. Som skickades ut här i slutet av sommaren. Jag vet om att videon är extremt sen och jag får be om ursäkt för det. Men jag tänkte i alla fall att ni skulle få se vad som är i den. Det är så länge sedan så att jag kommer inte ens ihåg vad som finns här i. Så att för mig så blir det värsta överraskningen också. Men vi kör väl igång. Som ni märkte så var det en ovanligt stor box. Det är då tema sol, vind och vatten den här månaden. Är det. Och jag ska ta och vrida så där så vi får lite extra ljus. Så. Och vi har haft en tanke med det såklart. Med fokus lite grann på vatten i denna. Det kommer vara lite olika saker till det. Så vi ska se här. Jag har ställt den lite grann på längden här för att vi inte ska... Jag tror vi gör så här. Att jag lyfter upp hela alltet. Så gör vi, så blir vi av med boxen. Det blir bättre. Så, då ska vi se. Lite fyllningsmaterial. Tjoho! Då som ni ser så har vi Gansai Tabi Kurotakis 12 vattenfärgsset. Och det här är riktigt fina vattenfärger. Det här är ett medium som inte så många använder idag. Man kanske tycker att vattenfärger är lite barnsligt, att det hör hemma hos barnen. Men vi är barnsligt förtjusta, både jag och Hanna, i vattenfärger. Och vi ville få er att prova det också. Och vi har valt klassiska färger såsom traditionella röda, gröna, blåa. Och sen så har ni både en vit och en svart med för att ni ska kunna göra egna färger och mixa. Väldigt, väldigt roligt. Jag hoppas att ni ska gilla den. Jag tyckte också väldigt mycket om den här förpackningen. Det ser så snyggt ut, eller hur? Och till det så har vi såklart en sån här watercolor brush som man fyller på med vatten. Och de här är riktigt smarta, de här. För då fyller man på med vatten i den här sidan. Och sen så skruvar man på den. Och sen så har vi då... Här har vi tippen. Och ni ser att den är rätt liten och tunn. Så att man kan göra både fina tunna linjer och... De här är också väldigt smidiga om man vill skriva med vattenfärg. Sen så kan man ju också använda till exempel som med Tombow Dual Brush Pen som också är vattenlöslig. Att man kan använda den om ni vill mjuka upp till exempel. Om ni har skrivit med Tombow så vill ni mjuka upp med vatten för att få det lite mera flytande. Jättesnygg. Rolig penna eller pensel. Sen har vi lite klistermärken såklart. Det är ju trots allt våran box vi pratar om. Och då är det alltid klistermärken. Och då har vi då sol, vind och vatten såklart. Så har vi skickat med klistermärken som är med olika väderikoner. Och de är så söta. Det är Hanna som har gjort de här. Alltså hon är så jäkla grym. Visst är de gulliga? Jag dör. Sen har vi då september, oktober, november såklart. Och då förstår ni säkert när nästa box kommer. Så då kommer den i november. Och så har ni lite större varianter. Och det är Hanna som är så här duktig på att texta, kan jag säga. Sen har vi gjort ett tryck på vattenfärgspapper. Eller akvarellpapper heter det. You are my sunshine. Så att här kan ni leka loss med era nya vattenfärger i den här. Sen har vi såklart ytterligare ett klistermärke. Och det här är anledningen till, också en av anledningarna till varför vi valde A4. En Mood Mandala. Den här kan ni välja att antingen kutta i hälften och klistra in på varsin sida i den bujo. Alternativt att ni viker den och stoppar i den och klistrar i den. Jag hade så gärna velat använda den här i min oktober setup. Men tyvärr då så
hade inte jag gjort den här unboxingen, så jag ville inte riktigt störa med den så att säga. Så att jag får använda den här i min november istället. Det ska bli så roligt. Ja, skitsnygg rent ut sagt. Och sen så har vi skickat med såklart 2 stycken akvarellpapper. Och om ni ser strukturen på den här. Alltså det är så snyggt. Jag är en så här riktig pappersgeek alltså. Riktigt tjockt, fint, härligt akvarellpapper. Så gå loss med vattenfärg hörni. Det är väldigt roligt med vattenfärger. Och sen så har vi såklart till det så har vi ju washi-paketet. Så då har vi en washi med lite olika väderikoner eller väderdelar såklart. Nu ska vi se om jag kan hitta någon öppning någonstans här. De här tycker jag är jätteroliga, för de här är såna här som man kan riva av och liksom man använder bit för bit så att säga. Så jag kan riva av dem så här. Titta. Se om man kan få någon fokus där. Där. Så du kan använda dem så. Alltså så söta. Kolla. Jag sätter fast dem där. Jag måste nästan dra ut den lite så till. Kolla vilka gulliga. Se om vi kan få lite skärpa. Där. Ja, den där med regnbågen är ju to die for. Så det var den första. Så. Sen har vi 2 stycken i paket också. Såklart. Gud vad jag skräpar ner den här gången hörni. Jag är lite ringrostig. Och som jag hör på min röst så är jag inte helt kry heller. Det är som vanligt med mig. Den här hopplösa kvinnan är alltid sjuk. Men jag har fått antibiotika idag så det blir bra. Och den här tycker jag är ashäftig. Kolla, lite annorlunda med lite rivna kanter. Så man får verkligen känsla för vatten. Jätterolig. Och slutligen så har vi en med paraplyer. Såklart. Man kan inte ha väder, vind och vatten utan, eller sol, vind och vatten utan paraplyer. För det är så jäkla gulligt. Ska vi se om vi kan få lite fokus på den här. Se om vi kan. Där. Har ni sett olika paraplyer. Och även med det här taggiga mönstret. Så himla roligt. Så söt. Ja. Det här var boxen hörni. Jag tänkte jag skulle plocka ihop det här så ni får se hur det ser ut när man kanske inte har så här stökigt som jag har ställt till med här. Hej och hå. Då är det lite akvarellpapper såklart. Våran Mood Mandala, helt ny till shoppen kommer den väl komma tror jag. Och sen så har vi våran akvarellbild som man kan fylla i själv. Lite klistermärken, september, oktober, november. Väderikoner, självklart. Washi-paketet med de olika washisarna. Ska vi se om vi kan få dem att stå kanske. Det blir väl fint, tycker jag. Utan massa skräp. Vattenpensel eller vattenfärgspensel och de fina vattenfärgerna. Det var våran senaste box. Jag hoppas att ni tyckte om det här. Om ni gillade den här boxen får ni jättegärna ge den en tumme upp. Vi försöker som sagt göra väldigt nya och roliga boxar varje gång. Så att det ska kännas som nyheter och att man får prova kanske medier som man inte använder normalt sett. Det är lite våran förhoppning i alla fall. Hoppas att ni gillar det här. Nästa box kommer ut i november. Fönstret för försäljning är väldigt, väldigt kort. För det kommer finnas väldigt få boxar till salu den här gången. För att vi är nästan uppe på max mot vad vi klarar av. Det kommer bli en väldigt häftig box kan jag säga. En väldigt häftig box med fokus såklart på lite jul, lite glitter och lite nyår och lite nystart kanske man kan säga. Ha en supertrevlig dag hörni och var rädda om varandra och var rädd om dig. Puss och kram. Hej då!